God and to Satan for being there. For you. Entertainment only. Tja hörni, det är vi som är Pornstorms Gone Postal. Vi har tänkt vara så moderna att vi ska starta en vlogg. Så att ni ska få veta lite grann vad vi gör och vad som händer. Jag heter Johan Karlsson och spelar gitarr i bandet. Och här har vi... Jag heter Daniel Segerlund och jag spelar bas. Anita Mederyd sjunger. Rickard Folstedt, tamburin och trummor. Och allmän lustigkurre som ni säkert kommer att märka. Här uppe i hörnet någonstans, jag tror antingen där eller där, så kommer ni se Viktor. Viktor Olsson som spelar fantastisk solgitarr. Vi saknar dig! Vart är du? Hallå? Ja, Anita, kan du berätta, vad var det som hände igår? Igår så gick vi in i studion och spelade in sång på inspelningar som vi börjat med för en rätt bra stund sedan, kanske 3 månader sedan. Så då fick vi äntligen klart det. Ja, precis. Det var jätteskönt. Daniel tyvärr, han var ute på amorösa uppdrag istället, så han missade detta. Viktor var på Stockholms uppdrag. Men vi blev färdiga i alla fall. Och vi hoppas att vi kommer kunna liksom skicka ut de här låtarna till er på något vis sen via Spotify eller något annat, så att ni kan höra på detta. Idag har vi tänkt så att vi ska försöka ge er en liten repvideo med Anitas osminkade ansikte. Hon älskar mig när jag förvarnar om saker. Och vi hoppas på att vi kommer att kunna ge er en fin låt som ni kommer att höra på. Ja, om det är någon annan som vill säga någonting, så får vi passa på att säga nu innan vi säger puss och kram för idag. Nej. Hej då! Hej då! Viktor säger hej då!